Vi brukar ju kalla det lite skämtsamt ibland för skrytskåp. Hej, jag heter Karina och är en av köksexperterna här på HTH Jönköping. Och jag heter Ida och jag jobbar också som köksexpert på HTH Jönköping. Det är väldigt kul att få se hur mycket ett kök väcker engagemang hos de flesta kunder. En sak som vi ser är ganska trendigt just nu, det är att man blandar olika material och också olika färger. Det är inte bara vitt utan man väljer gärna en lackad lucka i en färg. Oftast det som ni önskar mycket av det är förvaring. Och det går att göra på otroligt många sätt. Vi jobbar mycket med vitrinskåp, inte bara i de klassiska lantliga köken utan det går också att applicera på de lite mer moderna stilarna. Vi har också märkt att intresse för trädgård gör att köken eller huset behöver anpassas lite. Och många väljer att bygga ett större skafferi som man kan gå in i, ta hand om det man har odlat under året och spara till hösten. Vi tycker att vi har världens roligaste jobb. Men det bästa av allt i hela processen är ju nästan kvittot sen när man får bilder på ett färdigt kök. Eller när du dyker upp på Instagram under hashtaggen Myresjöhus, då ser man sina kök live. Det är jätteroligt.